Hur är stämningen på festen? Stämningen är död. Nej då, det är helt okej. Okay. Lite jazz sådär, jävligt 40-tal liksom. Lite för mycket mingel för våran smak skulle jag säga. Ja, det var ganska lugnt här på välkomstfesten på Johanna i parken i Skellefteå. Men när Markoolio gick upp på scenen så höjdes stämningen. För att jag ska nämligen upp med jazzbandet och sola i C på klaviaturen. Jag är jävligt duktig på det faktiskt. Det är så här en grej som inte folk vet, som jag är duktig på helt enkelt. Hej mina damer och herrar, nu kommer en solist här. Markoolio! Är det ditt eget initiativ? Absolut, absolut. Det här är lite grann för att bearbeta min Melodifestival-nervositet. Det gick bra. Nu känner jag att jag är redo för Melodifestivalen. Nu har jag värmt upp lite igen. I'm walking, Markoolio. Yes indeed, and I'm talking about...